Får nästan hoppa på den inte. Så gasa till. Ja, bra. En gång till. Precis så. En till. Jag får mycket benmuskler av att köra cross. Se om du kan gasa till lite en gång då när du... Nej. Ja. Lite till. Ja, bra! Perfekt! Och så putta in den där pinnen. Så ja. Och så inte för mycket gas när du ska börja köra. Och försiktigt med gasen. Ja, du kan byta håll, Anton. Gör en 8. Byt håll.